polära koordinater i dynamik. Så vi har två punkter O och P. O är origo, P är någon punkt. Så är det ett bekant faktum att vi kan införa kartesiska koordinater som det så fint heter. X och Y är 2,3 i det här fallet som man kan läsa av. Vi kan lika gärna införa andra typer av koordinatsystem som polära koordinater. Så R är radien och theta är vinkeln räknat från oftast från den positiva x-axeln här. Och då ser vi att det blir 3,6 och 56 grader om man räknar utifrån elementär geometri från de här x- och y-koordinaterna. Nu kommer en fråga. Om vi börjar med en punkt P vid något x och y vid någon tid och så rör den sig. Om vi har dynamik så vi har tid t prim. Om vi till exempel antar x är 2t, y är 3t, så vid t prim lika med 1 så skulle i så fall x och y vara lika med 2,3 som är den här punkten p prim. Men vet vi det här så vet vi hur punkten rör sig för alla tider. Och nu kommer ett nytt koncept här som är vinkelhastighet. Att om vi har en rörelse radiellt men vi också en rörelse i täta led som är det tidigare exemplet. Så måste vi bekanta oss med olika siffror så vi har någon känsla för det här. Så en väldigt långsam rörelse i radianer mätt men inte i meter per sekund mätt är solen runt Vintergatan. Vår galax. En annan rörelse som tar ett tag är jorden runt solen. Det bör du veta hur länge det tar. Och minutvisare på en klocka bör också vara bekant. Kolla att du är med på att det är ungefär en milliradian per sekund. Och det beror inte på klockans storlek. Medan hastigheten hos en audio-CD-spelare beror lite grann på exakt var man läser på den. Ett spinprogram i en tvättmaskin kan ha så pass mycket som 100 radianer per sekund. En bilmotor 200 för en viss hastighet då. Och det brukar man ange hur fort vevaxeln rör sig. Och det anges ofta i revolutions per minute. Hur många varv den kör per minut. Om det är 2000 varv per minut så blir det 200 radianer i sekunden. Kolla att du är med på det. Och sen hårddisk har ofta en väldigt specifik hastighet. En snabb pulsar ute i världsrymden kan rotera så här fort. Men det, till och med det slås av när du går till tandläkaren så kan man ha en överljudstandborr som snurrar med 80 000 radianer per sekund. Och världsrekordet man har lyckats uppnå är något väldigt litet. Ta en liten sfär som är 4 mikrometer i radie och den kan då ha en fantastisk radianer per sekund vinkelhastighet. Kolla gärna mer på den här sidan. Vad är vinkelhastigheten kontra hastigheten? Så kommer att V är meter per sekund. Och omega, som det ibland kallas, eller det täta dt, vinkelhastigheten är radianer per sekund. Man kan tänka sig grader per sekund. Vi kan ju konvertera mellan radianer och grader. Så anta en viss given vinkelhastighet i radianer per sekund. Då är hastigheten för den här biten här ute av däcket är högre än den här hastigheten i meter per sekund. Medan den som är längst in, den lilla biten här, rör sig inte alls. Notera att det är inte samma fråga som att om däcket rör sig i sidled, så kallad translationell rörelse, så rör sig förstås den här biten i mitten lika väl. Men nu gäller det just den rotationella rörelsen, så den biten i mitten, eftersom radien där är noll, så har den ingen vinkelrörelse i det bemärkelsen. Låt oss nu införa ett litet koordinatsystem här i punkten A. Det här är första gången egentligen vi stöter på i detalj ett koordinatsystem som rör på sig i tiden. Därför att om vi går härifrån till hit så har koordinaterna, axlarna, alltså basvektorerna här, har roterat relativt de ursprungliga fixa här x- och y-axlarna. Låt oss titta på det i detalj. Koordinatsystemet som är i punkten A här, vi ritar en liten förstoring här nere. Så de här enhetsvektorerna har vi förstorat upp här. Och det vi är intresserade av är hur ändras de när vi rör punkten A? Jo, de kommer till några nya basvektorer ER prim och E theta prim. Och de skiljer sig med en vinkel D theta som är samma här både där och där. Och tittar vi lite på det här så kan vi se vad är DE theta och vad är DER? Jo, vi ser att DE theta är väsentligen i
radiell riktning, medan det ER är väsentligen i vinkelriktning. Det vill säga ändringen i ER rör sig i vinkelriktning, medan ändringen i E-theta rör sig i ursprungligen radiell riktning. Därför får det här slags samband att DER är E-theta gånger D-theta. Kolla att du är med på att längden hos den här vektorn ges av helt enkelt vinkeln D-theta gånger hur lång den här är. Som det här är en vektor så blir bara längden blir bara ges av D-theta gånger 1. Så, och det här är alltså båglängden för en vinkel som är D-theta radianer. Så nu har vi de här formlerna. När man vill ha något algebraiskt så kan man lite grann glömma den geometriska bilden ett tag medan man manipulerar. Så låt oss bara utgå härifrån nu. Vi delar allting med dt och ser att det här är egentligen då en tidsderivata av den här, pekar i den här riktningen, gånger en vinkelhastighet. Och samma för den andra. Det här kan vi skriva med prickar. DDT skriver ofta som en prick, så tidsderivatan är en prick ovanför. Och kolla att du är med på att det här ekvationen är precis samma som de här ekvationerna. Och nu kan jag använda det här. Så vad är hastigheten i vektorform i polära koordinater? Jo, den borde rimligen vara tidsderivatan av lägesvektorn. Hastigheten är tidsderivatan av läget. Men vi vet att läget är ju hur långt bort det är gånger den här basvektorn. Det här är per definition så har lägesvektorn ingen täta komponent till att börja med här. Men nu tar vi en derivata och då måste vi ha produktregeln därför att båda de här två beror på tiden. Så vi får derivatan av den första gånger oderiverad plus oderiverad gånger derivatan av den andra. Och nu kan vi använda våra formler som vi slöt oss till geometriskt. Vi stoppar in den här där och ser att det här blir så. Det vill säga vi kan läsa av att den radiella hastigheten som man kan vänta sig är bara ändringen i radieläget per tidsenhet. Men vi får den här ekvationen som om du var med på det vi sa tidigare inte så överraskande. Hastigheten i täta led är radien, det vill säga det som är långt ut går fortare, gånger hur fort det roterar i radianen per sekund. Så det här ska inte vara något jättekonstigt, kanske lite ovant där med produktregeln för en vektor. Men poängen var alltså att både själva komponenten här så att säga ändrar sig och basvektorn ändrar sig. Och det tar vi hänsyn till när vi tar med bägge de här två hastigheterna. Så det var ingenting jättekonstigt. Men det här kan vara lite ovant. Nu tar vi accelerationen, dvdt. Nu ska vi derivera det här uttrycket. Det här var det vi hade alldeles nyss för hastigheten. Nu stoppar vi in det och deriverar en gång till. Och då ser jag att nu kan vi använda våra här och här borta kan vi använda våra geometriska former. Stoppar vi in det och samlar ihop termer i den och den så får vi det här. Där två av termerna, den och den, har bakat ihop sig till en sån här term. Så nu har vi det här totala resultatet. Det vill säga radiella komponenten av hastighet, av accelerationen, ursäkta, är prick prick, ingenting konstigt, meter per sekund kvadrat. Och sen en sån här extra term här. Samma sak här, det här var inte så konstigt. Att accelerationen är hur långt ut du är gånger vinkelaccelerationen. Men det är någon extra bit här. Och den här extra biten är ännu töstligare än den här biten. För den här uppkom från två olika källor här uppe. Men vad är de här extra termerna? Ja, det är det man får leva med i polära koordinater. Man brukar kalla den första för centripetal acceleration. Och den andra är Coriolis-term. Man ska vara noggrann, inte exakt samma sak som Coriolis acceleration som man ofta brukar definiera i tre dimensioner. Men det här är det vi kallar Coriolis-termen ibland. Och den är bara relevant om vi rör oss i radiell led, är prick inte lika med noll. Medan den här är relevant även om det inte är någon rörelse i R-led, det vill säga den är relevant till och med för cirkelrörelse. Som du säkert vet att centripetal acceleration är viktigt i cirkelrörelse. Låt oss vara lite konkreta och ta oss själva. Som vi bor här i Karlstad, vi är ungefär 59 grader, lite höfta lite här. New York kanske ligger vid 40 grader. Och där finns en uppgift om i boken att om hastigheten för den här New York-cirkeln är visst mycket och accelerationen då i radiell led, som det är samma hastighet hela tiden i täta led,
är så där mycket, vad blir det uppe på våran cirkel här i Karlstad? Vi rör oss så här när jorden snurrar. Vi antar att jorden snurrar precis i den här axeln. Vi antar att jorden är en perfekt sfär. Vi gör några förenklade antag, men bara för att få en känsla för det här. Kan det här förklara varför man använder en annan tyngdacceleration i boken än den vi kanske har lärt oss i gymnasiet som 9,82? Det vill säga, skiljer det verkligen mellan Karlstad och New York vad den här accelerationen kommer att vara? Då kan man rita de här cirklarna lite tydligare och jämföra de här två cirklarna. Kommer att det är den här cirkelrörelsen har den här radien. Den här större cirkelrörelsen här har den här radien. Men ingen av dem är jordradien som är det här heldragna strecket. Snabbt annat exempel. Här tar vi en hårddisk, alltså en samling plattor som ligger ovanpå varandra som snurrar. Och så är det ett läshuvud som kan röra sig här utefter och läsa på den här plattan. Så om vi ritar från sidan så ser vi att läshuvudet rör sig här. Man skulle approximativt säga att det här läshuvudet rör sig med läsarmen. Att punkten A rör sig approximativt utefter den här radien. Det är inte riktigt sant eftersom det är en liten sväng här. När den rör sig. Men approximativt skulle vi kunna säga att den rör sig inåt och utåt här. Medan en viss punkt som vi vill läsa på rör sig i vinkelriktning. Så efter ett tag så kanske det ser ut så här. Och vi vill alltså styra den här så att vi träffar av något visst område på hårddisken. Och det är en tentuppgift som man gärna kan fördjupa sig lite i. En annan uppgift är sample problem som är 2.9 i min bok. En elektrisk skruv. Den här är en skruv som drivs av en motor. Och den här biten här kan röra sig både utåt och uppåt. För robotar brukar man prata om polära, cylindriska eller sfäriska. Och det syftar på vilka koordinater man använder. I den här roboten kan vi beskriva med polära koordinater. Uppgiften är att beräkna hastighet och acceleration för punkten B efter 3 sekunder. Och då var det givet att radien och täta vinkeln beror så här på tiden. Och tanken är att man ska kunna stoppa in i sina formler och se att den här banan som den här beskriver, att om vi börjar vid 0 så kommer den röra sig enligt de här formlerna, kan man rita ut att det kommer röra sig på det här sättet. Då ska vi räkna ut VA, den här uppgiften, efter 3 sekunder.